Men läser inte du tidningen? Det står ju varenda vecka om hur stora problem det är. Det är kapacitetsbrist på akutmottagningarna. Det är kapacitetsbrist på förlossningsavdelningarna. Det är protester från personal som inte klarar av att hinna med och göra det de ska. Ser du inte de reportagen i tidningen? Det står ju varenda vecka. Jag läste ju idag, där står det alltså inte. Utan det står ju till och med att vi ligger på vissa delar lite över rikssnittet vad gäller nöjdhet och vad gäller hur läget ser ut. På dagen ett halvår före valet sammanförde Sydsvenskan Region Skånes tyngsta politiker, moderaten Pia Kinhult och socialdemokraten Henrik Fritzson. Efter debatten var båda politikerna nöjda, men det var inte alla i publiken. Tyvärr så kom en del frågor i skymundan och Pia Kinhult är väldigt bra att svara på annat än själva frågan. Jag har ju svårt att se att sjukvård kan vara en affärsidé. Att man ska tjäna pengar på att... ja. Trösta och lindra och bota sjuka. Det är ju, jag tyckte inte jag fick något bra svar. Jag tycker det framkom att det är mycket enighet kan man säga över blocken i regionpolitiken och mycket av de stora frågorna som vad är framtiden, regionala utvecklingen och den stora dagen i sjukvården. Men sen är det ganska tydligt att det är ju två olika syn på hur man ska finansiera sjukvården. Det är ju som skatten eller ökad tillväxt. Så att det är ju stora frågan kan man säga. Pia Kinhult, debatten är över. Är du nöjd med din insats? Ja, hyggligt. Det är man väl aldrig 100% nöjd. För det finns alltid saker man kommer på som man önskar man hade sagt. Men jag tycker ändå att vi hade en bra samtalston och vi fick ju prata om rätt många olika saker. Du, detta var er första debatt, du, Pia Kinhult. Blev den som du trodde den skulle bli? Ja, ungefär blev det väl som jag trodde. Som sagt, de tydliga skillnaderna i politiken kom fram och det är ju det viktiga.